Nu kör vi del 2. Här är jag, Erik. Hej. Nu var vi på mascara, va? Kanske det. Nej. Här känner jag den. Sätt den inte så den kommer ramla. Jag kan hålla den. Ja. Så. Åh gud, det här var svårt. Jag ser ju inte det. Nej, det gör det inte. Du, var mascara en utmaning för dig? Ja. Mascaran. Det blir riktigt fin, Erik. Nej, man säger så menar man alltid motsatsen. Läppglans, läppstift. Där. Är det här läppstift? Kanske det. Ja, det måste det vara. För jag tycker vi ligger på golvet. Nu ligger den också på golvet. Din tand också. Nej, just här. Ett annat. Så, nu kan jag andas. Och sen smackar jag ihop det. Sen läppglans. Åh gud vad dåligt jag ser. Åh, sen inte över. Så. Jag ska lukta. Jag luktar rätt. Pruta med läpparna. Smacka in det där. Nu känner jag mig riktigt klar. Nu ska vi se hur det blir. Du skulle putta in det, alltså så här. Så där skulle det vara. Det smakar riktigt gott. Vad tycker ni? Så här blev jag. Blunda. Ja. I alla fall bättre än din makeup på mig, Moa. Nu måste jag gå och skilja munnen. Vi ses!